När man ska välja en fond är det väldigt viktigt att hålla koll på risken. Och risken, den ser man här borta. Det är en 7-gradig skala där 1 är lägst risk för fonden och 7 är högst risk. Så nu kan ni det här. Lycka till med era investeringar så ses vi. Okej, riktigt så enkelt var det kanske inte. Faktum är att när det kommer till räntefonder så är 7-gradiga skalan rätt så missvisande. Därför kommer det kompletteras med 2 nya sätt att mäta risk. Nummer 1, spreadexponering. Den korta versionen, ju lägre spreadexponering, desto lägre risk är det i räntefonden. Den mer längre versionen är följande. Tänk er ett företag som lånar pengar till räntan 5%. Sen jämför vi det med statslåneräntan, säg att den är 1%. Skillnaden, spreaden, mellan dem är 4 procentenheter. Men skulle företaget börja gå dåligt, då är det mer riskfyllt och då stiger låneräntan till, säg, 9%. Nu har spreaden dubblats från 4% till 8 procentenheter. Det här är väldigt dåligt för vår investering som tappar i värde. Hur mycket vår investering tappar i värde när spreaden fördubblas, det är det som är vår spreadexponering. Det här är ändå en grov förenkling av hur det egentligen ser ut. Vill ni ha en mer exakt definition så finns det en formel här, men vi ska inte grotta oss in i det utan vi går vidare till nummer 2. Kreditbetyg. Här granskar vi innehaven i räntefonden och ser vilket kreditbetyg de har helt enkelt. Det ser ut så här. Vi tar en skala på kreditbetyg som ser ut så här. Och nu ska räntefonderna redovisa hur mycket de har av vad. En räntefond som kanske har så här 80% AAA, alltså 3A. Det är jättelåg risk. Det är det högsta kreditbetyget man kan ha. En annan fond har kanske 60% BB. Det är mycket högre risk för att det är mycket lägre kreditbetyg. Så nu har ni äntligen lärt er hur riskerna i räntefonder kommer redovisas i framtiden och hur ni läser det. Lycka till med era investeringar så ses vi!